Okay. Please, Katita, at le sa ikohon. Okay, at le sa ikohonar. Okay, ni for over setay eran, or that ikohon, inte ikohonar, ikohon. Parabiska, vede parabiska. Muhadali. Muhadali, okay. Ede okso muhadali po. Persiska, oy, vilken de jättelet muhadali. Vet ni vad? Jag har kollat på, innan jag börjar, jag har kollat vad det är mönster på arabiska. Nej, men jag menar vad det betyder egentligen. Därför att manal sa till mig att det är inte riktigt den som de pratar om i Google-översättning. Den som jag har hittat i alla fall heter Sil-Sil. På arabiska. Sil-Sil? Har ni hört? Ja, har ni hört det där ordet? Sil-Sil? Sil-Sila eller Sil-Sila. Någonting sånt. Nej. Så det ser ut så här. شو يعني مونستر بالعربي إذا حدا بيعرف؟ مونستر نموذج أو نمط. نمط على نفس النمط بدك تمشي. دسر وتصدر. Then some we proter om some monster at then. And lit lexicon som jag tittade. Kamus. Okay. Det finns ingen ord så. På arabiska. Nej. Okay, jag kommer tillbaka. Okej, ekohon i alla fall. När vi pratar om ekohon, vi har vänster led. Det måste vara lika med hela tiden med höger led. Okej? Okay? Så till exempel när vi pratar om ekohonen, vi pratar också om den här vågen. När ni var unga, så ni har lekt i lekparken med gungbräda. Så att någon måste vara på ena leden, alltså vänster, och någon måste vara på höger. Alla fattar? Ja. Okej, de ska vara lika. Ja. Så om här är, om jag är 75 kilo, för att man kan leka, det måste vara 75 kilogram här också. Okej? Okay? Så det måste vara lika hela tiden. Lika mycket. Mm. Det är den som vi ska tänka hela tiden när vi pratar, när vi löser ekohoner. Okej? Okay? Ni har lärt kanske andra saker. Hur man löser ekohonen. Om ni känner er bekväm med den, det är okej. Okay. Men jag ska lära er det grundläggande. Till exempel. X addera med 5 är lika med 13 till exempel. Så ser vi att den här, jag brukar göra så här. Den här är vänster led som är lika med höger led. Okej, okay? De är lika hela tiden. Okej, okay? Hur löser man den här ekvationen? Lyssna noga hur jag går igenom. Därför att det är jättelätt att se nu. Ni ser vad det är X nu, vad det är X. 8. Det är jättelätt att se, va? Ja. Men sen blir det komplicerat. Så om ni har inte lärt er den enkla, det blir komplicerat. Det blir jättesvårt när det blir komplicerat. Fattar ni? Okej, okay, så lyssna noga nu. Det betyder att om vårt mål hela tiden är X ska vara ensam. Okej? Okay? Hela tiden, det är vårt mål. X ska vara ensam till vänster led eller höger led. Just nu är det i vänster led. Men vi har 5 där som ingår i X. Så vad vi kan göra, vi ska göra så att det blir 0. Okej? Okay? Om ni ser plus eller minus, ni ska göra den till 0. Så jag ska göra den till 0 genom att subtrahera med 5.
أنا مان. Okay. Jag ska göra den till noll. Allting som jag gör till vänster, jag ska göra den också till höger. Okej? Okay. Så jag måste göra den till höger. Jag tror ni ser inte mig på riktigt. Okej? Okay. Så minus 5 där också. Okej? Okay. Så här är det noll. Så har jag bara x kvar. Så har jag 8. Alla fattar? Jo. Bra. Yes. Kan man säga att de siffror ska vara med en sidan och sen de x en sidan. Och sen vi kan minska minus 5 från 13 och sen det kommer bara 8. Och sen x, det kan med 8. Vi ska ha siffror bara. Ja, precis. Du får göra vad du har lärt dig. Men det här är det grundläggande som jag har sagt nu. Så för de som har inte gjort innan, har inte lärt någonting innan, hur man löser ekvation, det är därför jag går igenom nu. Okay? Ni som har gjort det innan, det får ni göra vad ni har lärt er och bekväm med det. Okay? Men det kan vara den som ni har lärt er är att det är svårt när det är komplicerat. Så det är jätteviktigt också att lyssna på den här grundläggande. Okej? Yes. Bra. Nu ska vi titta på x subtrahera med 7 är lika med 2. Vad är x då? Nej. 5. Det ska vara 9. Jättebra. Det är den som är x. Är 9. Okay? Det är den som var x. Okay? X lika med 9. Så se till att vi ska göra exakt samma som har vi gjort innan. Ni har minus 7 där. Vi ska göra den till 0 genom att addera med 7. Alla fattar det? Okay. Allting som ni gör till vänster led, ni måste göra det till höger led. Eller tvärtom. Allting som jag gör till höger led, jag måste göra den till vänster led. Okay. Så den här är 0 nu, så x är lika med 9. Okay. Så motsatsen till addition är subtraktion. Om ni ser subtraktion, ni gör addition. Okej? Okay? Jag ska titta nu när vi har multiplikation. Vad är x nu? 8. 8. Jättebra. Hur man tar bort den där 2:an? Hur man tar bort den där 2:an? Är genom att dividera båda led med 2. Så om ni ser multiplikation, ni måste dividera. Exakt samma tal. Den här blir 1. Så vi har 1x nu. Det här är 1. Ni kan skriva 1x här också. Eller ni behöver inte skriva 1x. Därför det betyder x ändå. Okay? Antingen ni skriva 1x eller bara x. 8. Okej? Okay. Okay. Bra. Okej? Okay. Men varför vi måste att göra multi... varför vi måste att göra så? Därför att när det blir komplicerat, det här är samma sak som ni gör addition och subtraktion, ni måste visa hur man gör, eller hur? Vad menar ni varför? Därför jag vill ha x ensam. Okay. Till exempel här nu då. Ser du att x, jag vill ha x ensam. Men just nu jag har 3.
Så jag måste se till att 3 försvinner på något sätt. Genom att dividera det med 3. Så ser du att 3 dividerat med 3 är 1. Så jag har bara x kvar. Och det här är också 3. Och det här är 6. Nej. X betyder 1x. Så ni måste tänka på det. Okej. Så x, när det handlar om division, motsatsen till division är multiplikation. Okej. Så x dividerat med 5 är lika med 9. Vi ska se till att 5 ska försvinna på något sätt genom att multiplicera med 5. Ser ni att det är exakt samma som jag multiplicerar där? Och jag ska göra där också. Så den här blir 1. 5x dividerat med 5 är bara x kvar. Och lika med 45. Okej. Frågor? Frågor? Nej. Okej. Andra? Ni som är online, frågor? Alltid vi använder samma värde. Ja, precis. När ni dividerar, alltid använd samma värde som är den som är bredvid x. När ni multiplicerar, ni måste använda samma värde som är under x. Jättebra. Fattar ni den här som har jag gått igenom nu? Ja. Ja. Bra. Då ska jag göra lite mer komplicerad. Okej. Då gör vi lite mer komplicerad. Okej, nu kan vi inte se direkt vad det är x, eller hur? Det går inte, eller det går naturligtvis. Ni kan ju gissa på, men nu måste ni tänka hela tiden nu. X är 4. X är 4, jättebra. Hur man gör det, så lyssna nu noga. Så vi så att x, vårt mål är x är ensam. Just nu vi har 3 och 5. Ni ska börja med den som ni ser plus eller minus hela tiden. Börja med den. Okej? Så vi har plus där. Vi ska ta bort den genom att dividera med, subtrahera med 5. Alla fattar det? Ja. Vad bra. Så nu har den försvunnit. Det är noll den där. Så har vi 3x är lika med 12. Och sen när vi har sagt att när det är multiplikation, vi ska dividera. Så vi dividerar det med 3. Dividerar det med 3. Så har vi x är lika med 4. Fråga. Ett exempel till. Det kommer. Det kommer mer. Okej, vad börjar vi? Minus 10. Okej, okay, vi börjar med minus 10. Vi ska göra det till 0 genom att? Plus 10. Plus 10, jättebra. Hänger ni med? Plus 10. Så har vi 3. X. X genom 3.
är lika med? Lika med 11. Okej, vad ska vi göra nu? Multiplicera. Multiplicera båda led med 3. 3. Så har vi x är lika med 30. 33. 33. Okej. Ja. Nu ska jag komplicera ännu mer. Då komplicerar vi ännu mer. Det går inte att vi börjar först med multiplicera. Måste med addition och subtraktion. Vi ska börja hela tiden med addition och subtraktion. Okej. Okay. Inte med multiplikation. Okej. Okay. Det var jättebra fråga. Det är jättebra fråga. Okej. Nu kan man inte se verkligen vad det är x, eller? Nej, förlåt. Jag ska ha också minus, plus där, eller minus. Okej. Mm. Plus 3. Plus 3 till båda led. Ja. 2x genom 5 är lika med. Genom 5 lika med 10. Ja. Multiplicera med 2. Nej, det kan vi inte multiplicera med 2. Nej, vi måste bli av med 5. Ja. Vad multiplicerar vi då? 5. 5, bra. Så den här, när täljaren och nämnaren är lika, det blir det. Nu, I blir 1. Så har vi 2x. 2x lika med 50. Och sen vad ska vi göra nu? Addera med 2. Nej, det kan vi inte addera med 2. Dela. Kisma. Kisma. Vad betyder taxin? 25. Dividera. Dividera, förlåt. Dividera med 2. Okej. X lika med 25. Ja. Precis. Jag har lärt mig att taxim är inte den taxim som ni säger till mig. Taxim är att till exempel, jag har pengar, om jag ska dela pengar till mina barn, det är taxim. Men den som vi gör när vi dividerar här, det är kisma. Mm. Eller hur? Det är sant. Det är sant. Vad bra att någon säger det, att det är sant. Så det är därför jag använder kisma nu, inte taxim. Därför taxim har ingenting att göra med den som vi gör i skolan. Men om du har till exempel, du vill dela pengar till dina elever är till dina barn, så då heter den taxim. Men en det är samma. Jag, nej, taxim, det är aldrig taxim. Inte i verkligheten. Inte i verkligheten. Den här visar här kisma, det här är process, fattar ni? Mm. Den som vad vi gör, vi dividerar. Okej? Okay? Och den som du gör i verkligheten, det är en annan sak. Oh, men, men som sagt, för er är det samma, men för mig är det inte samma. Så jag ska använda kisma. Okej, okay. Mer frågor? Alla fattar det nu? Ja. Yes. Okej. Okay. Då säger vi, vad är klockan? Vi har lite till, så nu får ni göra lite. Ja, ni får göra det själva. En minut. Ni får ge mig svar i en minut. Okej, okay, jag ska stänga min mikrofon och
jag hör ingenting. Jag kommer tillbaka om en minut bara. Okej, svaret. Svar, vad blir det X? Nej men, jag trodde de har fattat. X minus någonting, men... Vad blir det X? Jag vill att ni ska berätta vad ni har fått. Minus 9,6. Minus 9,6, okej. Några då? Ni är jättemånga här, så det kan inte vara en som har svarat. Vad fick ni? Minus 12 delat på 5. Okej. Minus 12 delat på 5 säger de här. Vi får se, vi kan väl räkna det sen. Nej, det kan inte vara 11. Då måste du vidare där. Kusma. 12 och 5. Det är också minus 12 femtedelar. Ja, det är lite konstigt med om vi ska dela med minus 5 och minus 5 med 3 och sen det lite kommer konstigt. Varför det? Det finns ingen konstigheter där. Ni har gått igenom negativa tal redan. Ja, men du, om du kollar på plus 5 och sen ska... Ja, minus 5 där. Minus ja, och sen 5. Minus 5 där. Ja, så 5/6 delar, 5x/6 delar är lika med minus 2, jättebra. Och sen? Dividera med 6. Gånger. Nej. Gånger 6. Darv. Zarv. 6. Och 6. 5x lika med minus 12. Minus 12, ja. Nu addera. Ja. Och sen addera. Kisma. Fem. Nej, inte addera. Taxin. Dividera. Kisma. Dividera. Dividera. Och dividera. Och det är lite konstigt, minus 12.
negativ 12 femtedelar eller i decimal form, vad blir det? Aha, okej. Okay. 2 negativ 2, 5 det går eller? Ja, negativ 2,4. 12 dividerat med 5, vad blir det? 2. Vi 2 är vi 10. 2 kvar, 0 där, 0. Nej, förlåt. Inte 0 där. Då är det 4. Så, då är det 2,4. Så men negativ 12 femtedelar är rätt också. Okej? Okay. Det är rätt också. Brocktal eller decimaltal, det är rätt. Det är rättare till och med brocktal. Därför att decimaltal kan vara inte exakt. Men brocktal är hela tiden exakt. Okej? Okay? Om vi ska skriva minus 12 femte och sen det är rätt eller? Det är rätt. Det är rättare till och med, sa jag. Det är rättare än negativ 2,4. Därför att om det är många decimaler, de måste omvandla den, eller ni måste avrunda den. Mm. Okej, okay, jag går tillbaka den här. Jag måste lämna gruppen. Jag har lektion nu. Yes, hej då. Ja. Vi ska på YouTube, eller hur? Yes, du kan göra det. Okej, okay, tack, hej då. Vad säger du? Hur, hej då. Ah? Hur säger ni det här ordet? Silsile. Silsile, ja. Ja. Till exempel, jag har ett tal så här, 2, 5, 8, 11, det är sälsele. En liten där förklaringen som jag läste här i lexikon. Alltså det, de följer en någonting så att det blir sälsele, serie till exempel. Som en serie. Är ni med? Det är den som vi gick igenom förra veckan. Det är rätt. Det är sant. Det är sant, va? Ja. Det finns ord sånt, va? Abdulamir? Vad säger du? Det finns ord som den här. Det är rätt ord. Selsele. Det är rätt ord. Selsele, ja? Vad bra, jag har hittat den. Ser ni min kamera? Här är min kamus. Så här står det. Så jättemånga förklaringar. Så allting som jag har svårt att se i min lilla lexikon hittar jag i den där stora lexikon. Vad sa du? Jag har en fråga. Om vi skulle få den ekvationen, till exempel istället x, vi ska sätta något siffra. Istället x, vi ska sätta som 3. Jag ska säga någonting till dig. Okej, okay. Ja, förlåt. Ja. Yes. 3 minus... eller måste jag säga och x och plus 3 är det plus 3 igen? Ja, och lika med 6 och istället x ska vara 3. X ska vara 3? Ja. Det kan inte. På... X är noll. Men du kan tillbaka dem till de frågor som jag sa till dig. Jag ska bara göra så här. Sluta med inspelning så att vi kan...